Den här videon ska visa minuterna efter att en tankbilsbomb exploderade i rebellkontrollerade Assas i Syrien. Syriska människorättsobservatoriet rapporterar att minst 43 personer dog i attentatet som inträffade utanför ett rebellhögkvarter vid en av stadens marknader. På bilderna kan man se hur kraftig rök stiger mot himlen, hur räddningstjänsten försöker släcka eldhärdarna, folk springer förtvivlat omkring och människor ligger orörliga på marken. Samtidigt kan man se hur invånarna söker efter överlevande i rasmassorna. Vem det är som ligger bakom sprängladdningen är oklart och ingen grupp har än så länge tagit på sig dådet. Staden Assas ligger på gränsen till Turkiet och flera av de skadade fördes över gränsen för att få vård på sjukhuset i Kilis, Turkiet.